Tjena allihopa, välkomna tillbaka till ännu ett avsnitt utav Projekt Elfsborg, eller ja, vår Football Manager-serie som vi har igång här på kanalen. Det här är avsnitt 3. Jag råder er kanske att checka in de andra först. Sen finns det även ett avsnitt på min huvudkanal. Det är det första avsnittet där jag går igenom FM, alltså Football Manager och lite sånt där. Ja, ni får checka in dem om ni inte har koll på spelet, för jag orkar inte babbla om det varje avsnitt nu. Utan nu kör vi på er bara, vi fortsätter. Vi har gått in i Svenska Cupen, som ni kanske sett i tidigare avsnitt, och vi ska, som ni ser här, möta Halmstad i semifinal. Vi har kommit så långt. Och ni får gärna ta och droppa en like på den här videon om ni är taggade för fler avsnitt, om ni vill se mer. Tack så mycket för alla kommentarer, ni som har kommenterat att ni tycker om serien och allt sånt där, och alla som prenumererar på kanalen också. Tack så jättemycket. Vi har liksom försökt, eller jag har försökt att ladda upp 2 videos om dagen här på andra kanalen. Det kommer inte gå varje dag, men jag försöker göra mitt bästa, för jag vill få upp mycket FM, jag vill också få upp Let's Plays. Så jag hoppas jag ska göra er alla nöjda. Vi har en möjlighet här. Vi snackar om spelet nu. Vi ska ju möta Halmstad. Vi fick ett mail här att vi kan erbjudas att köpa hemmaplansfördel. Jag visste inte, alltså, är det så här i verkligheten också? Om matchen byter arena kommer biljettförsäljningen troligen att öka med ungefär 950 000 på grund av bättre kapacitet, står det här under min kamera. Lagen delar lika på pengarna. Så vi kan lägga ett bud på 245 000. till Halmstad för att få hemmafördel. Det är väl ganska nice, jag vet inte alltså om det är värt det, men vi lägger ett bud. Får vi se vad Halmstad säger. Jag tänker, det känns ju ganska värt att ha hemmaplan. Jag tror vi är bättre på hemmaplan än om vi ska åka till Halmstad och spela. Dyngeland är skadad, han är bara borta någon dag, så det är chill. Ingenting nytt heller. Okej, vänta, på grund av ändringar i spelschemat har jag anpassat träningarna lite grann. Okej, jag la in en uthållighetsträning bara för jag vill att mina spelare ska få lite bättre kondition också. Så det har jag lagt in där. Vi får se om det hjälper eller om det liksom förstör. Och vi får faktiskt hemmaplansfördel. Nice, så vi kommer spela på hemmaplan mot Halmstad. Det är på söndagen här. Och sen tror jag finalen var typ, vi kommer spela semifinalen idag, men finalen var i slutet av mars, va? Så det är inte säkert att vi kommer hinna dit. Okej, du ska säga, jag vill ha en bekräftelse rörande det A-lagsspelare du vill göra tillgängliga för morgondagens match mellan Elfsborgs reservlag och Häckens reservlag. Alla spelare som använder match kommer vara tillbaka i tid och vara fullt återhämtade för att delta i nästa A-lagsmatch mot Halmstad om 6 dagar. Okej, så då kan vi faktiskt göra så att en del spelare får bättre kondition om de är med här. 10 förslag. Ska vi göra folk tillgängliga eller? Alla spelare kommer vara tillbaka. Det står att de ska vara tillbaka i tid och fullt återhämtade. Det man riskerar är väl att de blir skadade. Behöver förbättra sin matchform. Då måste man gå in och... Vänta, ange... Alltså, vi kör väl att alla här får bli... Okej, alltså jag tänker så här. Visst, tillgänglig för spelare så här, en match, 90 minuter per match. Vi kör, ni får vara tillgängliga. Jag skiter i, ni får vara tillgängliga så ni blir lite, så ni kommer in i matchandet helt enkelt. Så vi gör så där. Vi, ja, det borde väl duga så bara. Får vi se, hoppas jag att de är återhämtade till på söndag, för då är det en viktig match. Det hade varit kul om vi vinner kuppen, det hade varit riktigt, riktigt nice. Agent McLaughlin förestår Tate, en ytterback, det behöver vi absolut inte. Darren Fletcher. Kan vi värva Darren Fletcher? 36 år gammal mittfältsveteran. Hur kul hade inte det varit att värva Darren Fletcher? Varför har han så små bilder dock på spelarna? Jag borde skaffa något annat. Eller kan man ändra det i inställningar? På tal om inställningar. Jag har en grej jag vill ändra. Och det är, för många av er har sagt att jag borde ändra det här. Och det är när vi är inne på matchen, så tycker ni att jag ska sänka hastigheten lite, för att det blir lite förvirrande. Och det, jag antar att det bara är för att jag kanske är van vid att det går så snabbt. Men för er, ni har sagt att det blir lite svårt att hänga med när hastigheten är så snabb. När det går så snabbt i matcherna. Vi kan ta och dra ner så där också kanske lite grann. Vi bekräftar den där. Så hoppas det ska vara okej nu. Men undrar man kan, alltså jag har förmått på tidigare Football Manager, så har man kunnat se en större bild utav spelaren. Alltså det här är så här små grejer som man gnäller över, men
jag hade hellre velat ha en stor bild på spelaren. Jag vet inte om det är det facepacket jag laddar ner som bara har små bilder, eller om det är att det är en ny design på FM. För då var det en stor bild typ här. Om det är någon som vet kan du skriva det. För i värsta fall så kan, eller jag kanske tar och laddar ner ett annat facepack så vi ser spelarna lite bättre. Det duger väl så här, men det är ju inte det roligaste. Man kanske kan ändra det på inställningar. Skriv gärna i kommentarerna om ni har koll. Jag vet inte riktigt vart man ändrar storlek på text och bilder. Normal storlek. Zooma in. Vad händer om vi zoomar in? Det här borde jag inte göra när jag spelar in egentligen. Men jag tänker, ja, vem vet, vi får se. Nu kanske allting blir jättestort. Allting kanske bara blir gigantiskt nu. Nej, 125% borde inte bli. Jag trodde inte det skulle ta så här lång tid. I så fall hade jag inte gjort det. Okej, det blir lite större nu. Då ser man lite bättre. Jag vet inte, är det bättre att ha det så här? Det var lite jobbigt och vi avfärdar honom så länge. Det är nästan lite för stort nu, va? Det är nästan lite för stort. Reservlag till U19. Ja, vi flyttade er. Okej. Okay. Halmstad scoutrapport. Laget är mycket tekniskt. Spelarna tenderar att sätta sina målchanser. Haft problem med 4-2-3-1. Det är ju typ den, det är ju den formationen vi spelar. Så det här ska ju bli nice. Det var Josef Baffo på mittbacken. Dusan Djuric. Det här är Dusan Djuric, var typ när jag var ung. Var han typ en av mina liksom favoritspelare kanske man inte. Eller jo, jag tyckte han var nice alltså. Vi tar kanske och ändrar tillbaka. Det var lite väl insommat. Så vi kör normal storlek igen. Och så får vi se sen vad ni säger. Vad vill ni säga? Jag tyckte det var nice när det var så där insommat. Ni kanske ser lite mer då. Så för er kanske det är nice. För mig blev det lite för mycket. Så skriv gärna i kommentarerna och hjälp mig med alla grejer som jag frågar och ber om. Sen får ni självklart skriva kommentarer alltid på spelare ni tycker jag ska skaffa, eller taktiker vi ska köra. Vad som helst. Ni får gärna skriva i kommentarerna och hjälpa mig. Det här ska inte liksom bara vara jag som sitter och inte lyssnar någonting på er, utan ni får såklart hjälpa till. Nu ska vi se här. Champions League, bla bla bla. Egentligen bryr jag mig inte så mycket om det här, men det får väl ligga där. Elfsborgs reservlag spelar oavgjort. Väisänen imponerar. Leo Väisänen. Vad händer? Vad blir det, 0-0 eller? Han tycker att Prince Isaac Kouame borde bli utlånad. Jag tror det blev något erbjud Kouame på lån. Han kommer ju faktiskt inte få spela någonting för oss ändå kanske. Så vi kan låna ut honom. Lindroth tar säkert rätt. Lindroth tar alltid rätt. Låna ut honom bara. Låna ut honom. Får vi se vad han säger. Råd för ledarstab. En månadsrapport rörande ledarstaben. Det här är också sån här grej som jag inte bryr mig om egentligen. Men då måste jag så här skriva kontrakt. Kan man inte så här ändra att ledarstaben, råd och rapporter, övergångar, kontrakt, ledarstab. Kan man inte säga rekrytera ledamöter, anställa, sparkar, A-lagspersonal, anställningar och sparkar, låneansvar, ansvar för ungdomsutveckling. Det här vill inte jag ha. Anställer och sparkar huvudscout. Den kan vi väl ha. Hjälptränare, medicinska personal. Den vill inte jag ha. Elfsborg scouter. Stefan Andreasson får sköta det mesta här alltså. Reservlagsmanager. Stefan Andreasson. Stefan Andreasson, han måste ju göra någonting, vår sportchef. Så han får tusan ha hand om allt det här. Huvudscout. Hjälptränaren kan vi väl ha kvar, det spelar väl ingen roll.
Han ställer och sparkar sportchef. Kan vi sparka Stefan Andreasson? Det hade varit lite kul. Men det tycker jag egentligen, det är ju upp till ordföranden att göra. Eller ja, teknisk direktör. Hantera laguttagning, det är ju vi. I alla fall. Kontrakt. Ansvarig för ungdomsutvecklingens kontrakt, det är inte vi. Förnyar huvudscoutens kontrakt. Det är sån här grej som jag inte vill göra. Förnyar kontrakt för idrottsföreningen Elfsborgs tränare. Läkare. Varför ska jag ha hand om det? Eller jag är ju manager, så det är väl där kanske. Men det här borde jag fixa tidigare, så att inte vi behöver ha koll på massa personer som vi inte behöver ha koll på. Förnyar sportchefens kontrakt, det får ordföranden göra. Tekniska direktören, jag vet inte om vi har en teknisk direktör. Sådär, och sen råd och rapporter. Ja, om man inte vill ha en rapport ens då, om ledarstaben, sjätte månad. Okej. Så, nu tror jag vi är med. Nu kan vi gå vidare. Vi har inte kommit så jättelångt. Rami Kaib återdragit en stukad ankel bort i 2 veckor. Kul. Spelarna blir skadade. Det är bara för de är i dålig form. Han skadade sig efter uthållighetsträningen vi hade där. Han tog en taktisk skada när vi skulle springa. På din begäran har vi sammanställt en månadsrapport rörande beslut kring övergångar. Marocki på lånelistan vet jag inte om jag skulle vilja. Kevin Olmén kan vi låna. Och Oliver Sandén. Ja, oh, vad fint. Erbjud proffskontakt. Vi låter det vara så länge. Vi låter det vara. Jag vill inte låna ut alla mina unga spelare, för jag vill att de ska få spela i U21-laget och sånt där också. Heltner Nielsen, en lårkaka. Vi börjar få mycket skador. Jag vet inte om det är för att de blivit högt belastade. Vi har ju spelat med samma spelare typ hela tiden. Så jag vet inte om det kan vara det. Eftersom vi spelat så mycket. Sparar spel. Vi har ju spelat väldigt mycket med samma spelare typ alla matcher. Och det kanske har påverkat nu, och sen så tränar de och så, då kanske de blir lite sega eller de blir slitna. Ja, vi får se. Vi får se hur det blir när säsongen börjar. Han föreslår att vi tar ut den här elvan inför match. Helten Lisen tveksam på grund av sin skada, in med Holmén och sen Hymmet istället för Ondrejka. Ondrejka har varit bra, så det vet jag inte om jag vill göra, men jag kan tänka Holmén absolut. Crespo spelar där också. Han är ett litet hot. 1 mål på 4 matcher dock bara. Det är ingenting jag känner att vi behöver lägga oss fokus på. Magnus Haglund, just det. Han är ju tränare där. Vilken spelare planerar att använda för att sätta stopp för Liam Jordan? Josef Baffo. LOL. Morgondagens match. Ingen. Oroad över matchförberedelser. Han vill att de ska jobba mer på våra formationer. Den här grejen vill jag för sig inte ha. Kan man fixa det också? Någonting från Martin Andersson. Taktiken för match. Aldrig. För han bara kommer med massa bullshit. För jag vill ändra min taktik själv. Jag vill inte ha massa råd från honom. Jag vet själv vilken taktik vi ska spela. Okej, presskonferens. Vi kan vara med på den. Vi var inte med på någon typ förra avsnittet. Kommer du be dina mer rutinerade spelare att hjälpa dig yngre i de kommande matcherna eftersom den är så betydelsefull? Ja, jag förväntar mig alltid att det händer. Final är Halmstad Bollklubb står i vägen. Hur spänd är vi tanken att vinna den här tävlingen? Skulle ha fått en upplevelse som dessa är anledningen till att man ger sig in i fotbollsvärlden.
Min största dröm har alltid varit att vinna Svenska Cupen. Jag ska inte ljuga. Vi är inte där än. Vi ska fokusera på Halmstad. Hur entusiastiska är spelarna över chansen att nå final? Det är bra fart. Jag har ingen tankeläsare. Frågar dem själv. Har du några rykten om vad ni ska värva? Vem tusan är det där? Jag vet inte var det här ryktet ska komma. Jag vet inte vem det är. I don't even know you. Per Frick har ett par utmärkta egenskaper. Många anser kan vara avgörande mot Halmstad. Håller du med? Du kan säga saker om alla spelare i truppen. Jag är en riktigt dryg tränare alltså på presskonferenser. Jag är allsvenskans Mourinho. Nej, jag vet inte, men vi, alltså, reporterna ställer så dumma frågor. De får skärpa sig lite grann. Vi går vidare. Jag tror vi är på matchdag nu. Vi är på matchdag. En 39-årig scout värver om nu. Han är inte kunnat utan en tidning utan att kosta något. Okej, han har bekräftat det, så vi har fått en scout till. Oj, trevligt, trevligt. Fråga om rekommenderad värvning. Se vad han säger. Då kan vi så här bedöma om han är en bra eller dålig scout. Vi frågar om en rekommenderad värvning. Droppar han någon jättekonstig spelare, då vet vi att han, då kan vi inte lita på honom. Rasmus Alm är inte redo än. Dyngeland, kapabel, Helten Lisen. Jag tror ändå vi startar med Holmén alltså. Vi startar ändå med Holmén. Får vi se vad vi gör med dig. Vi får ta in Bernardsson. Och så kan vi även ta in... Nej, vi kör på det här. Hymmet behöver vi inte ta med. Så vi kör så här. Vi har McQuay och Holt som ytterbackar. Eller Bernardsson kan vara ytterback med. Helten Nilsen. Ja, men det här blir jättebra. Vi kör på det här. Hoppas det räcker för att vinna mot Halmstad och gå till final. Det hade varit så kul om jag hade kunnat gå till den finalen i Svenska Cupen. Det hade varit riktigt, riktigt nice. Så jag tror vi ska ha sänkt hastigheter och allting sånt nu. Så nu borde ni kanske hänga med lite mer. Varför är det en stjärna på dem? Och en mål där. Är det så här typ bästa målskytt och bästa spelare eller någonting? Kan man det? Fast de har ingen med en boll vid sig. Alltså inte samma. Vi går till omklädningsrummet. Uppmuntra laget. Visst snackar du. Det här brukar jag typ alltid överlämna till assisterande. För han brukar alltid säga typ ganska rätt grejer. Det brukar inte vara så att han säger något dåligt i alla fall. Dusan Djuric kom in i matchen med stort självförtroende. Jag antar att vi snart får veta det. Jag är jättedryg. Okej, let's go gubbar. Let's go. Så jag har sänkt farten lite här också. Så att matcherna mellan höjdpunkterna inte går lika snabbt. Och sen har jag även sänkt hastigheten in-game. Eller vad ska jag säga. Kanske får sänka lite mer. För jag kommer inte ihåg om jag sänkte den till det lägsta. Den är något snabbare. Så den är inte, vi kollar hur det ser när första höjdpunkten kommer. Det har gått 17 minuter, 18 minuter utan att det har hänt någonting nu. Vi har bollinnehavet, alltså 72% av bollinnehavet har vi. Men vi får inte till några skott. 73%, vad är det här? Men vi har bara skott utanför, 3 skott. Så vi börjar stacka upp lite skott nu. 74%. Men inga chanser, skojar du med mig? Vi går alltså seriöst till halvtid snart. Och det har inte varit en enda chans. Eller alltså en enda höjdpunkt som man fått se. Utan det har varit lite skott och så. Men inget jättefarligt. Åh, vad tråkigt. Riktigt, riktigt tråkigt. Jag är långt ifrån nöjd. Det här får ni skärp er. Men vi bara kör vidare då. Jag behöver inte göra något byte riktigt här känner jag. Men snart kanske vi får ta och sätta in, byta ut om Drejka och Per Frick. Det är väl de som har varit sämst för oss. Men det är lite nervös kanske, semifinal i kuppen. Folk vet inte riktigt hur de ska hantera den här situationen. Kom igen då, 63 minuten. Det här har jag aldrig varit med om tidigare. Tack.
Det brukar alltid hända någonting. Så nu är det lite långsammare. Jag hoppas ni... Nu borde ni hänga med. Henriksson, Gojani, håll med. Hitta ruten. Henriksson med crossboll. Ondrejka, han har varit osynlig hela matchen. Kan han hitta på någonting nu? Han lyckas behålla bollen. Elfsborg spelar runt. Som de har gjort hela matchen. Utan att komma till något läge. Kanske nu. Jordan. Slår bort bollen. Det var det som var målchansen. Nej, nu får vi se upp här. Nu anfaller de. Det är de som får läget istället. Östlind. Bra rundning. Stabilt. Stabilt. Jag känner att vi kanske behöver göra lite byten. Holmén och Gojani är nervösa. Vilka fegisar. Feg och rädd. Hur kan ni vara nervösa i sånt här läge? Här behöver vi... Jesper Karlsson är motiverad. Han behåller vi. Men jag tänker Per Frick. Ah, vi behöver lite nytt, fräscht. En pressande forward. Det är det vi behöver. Vi behöver även kanske... Ska vi ha in Heltner Nielsen? Vem är han? Holmén är kapten. Nej, Gojani är tröttast. Så vi gör kanske så där. Och sen gör vi så där. Så Holmén blir lite mer offensiv. Vi bekräftar det där. Så sluta vara så nervösa och oroliga. Så kör vi. Endione in. Och Heltner Nielsen in. Liam Jordan börjar bli lite trött också. Spela mer direkt. Ja, kör på. Kör mer direkt alltså. Det är 80:e minuten nu. Vi behöver få lite farliga lägen. De har faktiskt mer skott på mål i alla fall. Men vi har ju boll i navet. 86:e, 87:e minuten nu. 3 minuters tillägg. Det händer ingenting. Fy vad tråkig match. Seriöst. Usch vad tråkig match. Riktigt tråkig. Ja, vi kollar med vår taktik då. Har vi ett byte till eller vad är det? Ondrejka har alltså Jordan är lugn. Karlsson känns motiverad i deras kroppsspråk. Så jag känner jag vill ha kvar dem. Ondrejka kan vi ta ut. Vem ska vi sätta in dock? Vi har typ ingen jätteoffensiv. Bernardsson. Flyttar över Karlsson. Det här var inte det bästa. Vi skulle haft kvar hymmet. Vi skulle haft kvar hymmet. Vi sätter honom som en ytter som ska attackera lite grann. Får vi se hur det här går. Eller håll med han. Han är lite... Nej, vi gör det. Det här kan bli... Bernardsson har hoppat in i utmål tidigare. Jag tror han kan göra det igen. Kom igen då, gubbar. Kom igen. Skapa lite chanser i alla fall. Bernardsson är in nu. Men det blir fortfarande inga höjdpunkter. Vad är det här? Okej, nu kommer... Nej, det är för Halmstad. Oh my god, den går över. Jag tror den letade sig in. Så Halmstad, de två höjdpunkterna som varit på hela matchen. Är det Halmstad som har fått? Kör på bara, det kommer bli straffar. Usch, vilken tråkig match. Riktigt tråkig match. Jag vill ropa någonting. Vi ropar, visa lite passion och vilja. Tryck framåt. Bli kreativ. Bli kreativa, boys. Bli kreativa här i slutet nu. Hitta på lite grejer. 5 minuter kvar. Det är dags att bli kreativa. 1 minut. Det blir straffar. Okej, vilken ska vi välja? Holmén, Heltner Nielsen, Liam Jordan. Jesper Karlsson eller?
Nej, straffar. Okej, 13. Okej, så det här är de bästa. Johan Larsson får väl ta en. Ja, vi tar ju typ den ordningen som de är i här bara. Kom igen då. Samuel Holmén. Han var orolig innan, men den här sätter han. Han var lite nervös, den sätter han i alla fall. Crespo. Straffläggningsavgörande. Ah, missar! Let's go! För att avgöra om vi går till final i Svenska Cupen eller inte. Heltner Nielsen. Han gör mål också. Let's go. Dusan Djuric kliver fram. Jag tror han missar. Ah. Nyförvärvet. Liam Jordan. Pallar nerverna. Han har börjat väldigt bra i sin nya klubb. Nu sätter han dit den också. Han fortsätter imponera. 3-1. Rönning, kom igen nu. I believe in you. Team Rönning. Den går in. Vem är som Johan Larsson nu? Rutinerad Johan Larsson. Hemvändaren. Det är klart han ska göra mål på sin straff. Bra. Bra, bra, bra. Härligt. Okej, okay. Så räddar vi den här så är vi klara. Räddar vi den här straffen är det klart. Vad är Mikael Boman heter han, va? Boman. Ska lägga den. Han är nervös när han kliver fram här. Han sätter dit den. Men, gör vi mål nu? Är det Marocki? Är det... Ja, det kan vara det. Då vinner vi. Kom igen nu. Shit. Det är mycket tungt ansvar som vilar på en ung persons axlar här nu. Kom igen då. Stänk dit den bara. Du är en anfallare. Du vet hur man gör mål. Let's go! Vi är i final! Så ska det se ut! IF Elfsborg går till final i cupen. I Svenska Cupen 2020. Jag tror det. Riktigt, riktigt nice. Liam Jordan bäst presterande där. Usch, vilken tråkig match dock. Usch, vilken tråkig match. Jag ska vara riktigt glad. Passionerad. Grattis pojkar, ni har alla drömt om att spela i finalen. Nu kommer det bli verklighet. Jag gläds verkligen med er. Nice. Det var typ ingen som brydde sig om det jag sa. Och vi kommer möta Hammarby i finalen. De var med 2-0 mot Trelleborg. Hammarby i finalen. Wow. Jag kollar när Elfsborgs U19-lag spelar oavgjort. Bla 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 bla. Så vi är i final. Presskonferens efter matchen. Absolut, den kan vi vara med på. Du har lyckats leda Elfsborg till final i Svenska Cupen. Grattis, kan laget ta hem tävlingen? Vi kommer vinna den här matchen, jag är säker på det. Marocki Ndione kommer få fina rubriker imorgon med tanke på hans avgörande straffdomar. Du måste varit nervös som tränare och bara... Jag behöver lugnet. Det var inga problem. Varför lät du Jesper Karlsson vara kvar på planen? Hans arbetskapacitet, förmåga att få oss jobba som lärare. Jag tycker han gjorde mycket bra. Han var effektiv i bidrag. Jag respekterar fansen, men det är jag som manager. Liam Jordan var lysig idag, eller hur? Han lyfte resten, laget var en bra insats. Han var bäst på plan. Jag vill inte riktigt säga så här, han var bäst på plan, då får han luft. Han får för mycket luft då, han är hybris. Men han var duktig, det var han. Okej, så vi möter Hammarby i finalen. Och sen ingenting nytt. En 58-årig manager, för U19, whatever. Vi gasar på. Men nu tror jag som sagt att finalen... Eller vänta, var den 28 mars? Ja, då är det ju ganska snart. Eller var den i april? Aha, vänta. Han blev... Jordan blev lite förvirrad när jag sa så. Oj.
Okej, det var lite dumt. Det var inte så jag menar. Jag menar att han var bra, men att ja, skitsamma. Alla får vara tillgängliga. Planstorleken, vi behåller den. Fredrik Holst, Jeppes Karlsson, Leo Wiesner tycker den generella träningsmängden är för låg. Vad är det här? Ny position, vill de träna typ? Okej, okay, jag vet inte, okej. Okay. Individuell träning starta, frisparkar. Okej. Okay. Jag vet inte exakt vad allt jag gör, men vi godkänner. Vi godkänner allting. I don't know. Vi får se vad som händer där. Vi går vidare bara. Då har vi alltså scoutingmöte, scoutrapport, bla bla bla, scoutmöte. Paconate vill de vara. Men jag vill inte ha ytterbackar, Anders. Okej, här kommer Oskar Johansson, en som jag rekommenderar, en ytterback. Skulle vara en lysande värvning. Han har en bra, vad är han för position då? Gerbach, är han vänsterback? Vi har redan vänsterbackar tyvärr. Avfärda. Det var väl i och för sig en okej värvning, men målvaktstränare, jag rekommenderar en. Han spelade igenom mina tidigare klubbar. En mittback, Mukibi. Det är återigen ingenting vi behöver. Om det är något vi behöver, offensiv mittfältare. Okej, här kommer en till. Oskar Johansson, han rekommenderar Pantic. Han har kontrakt med Chelsea. Okej, han här är scouten. Han nya scouten. Han menar allvar. Han menar allvar. Han har lyser mycket. Det jobbiga är att han är på en position som vi redan har. Men han kan spela till höger också. Verkar det som. Lite grann, åtminstone. Och han kan spela centralt. Han kan spela lite överallt. Vilken kille. Han är nog bäst här dock. Föredrar att spela till höger om det är två spelare eller centralt om det är tre spelare. Okej, okay, men här har han har ganska bra betyg. Kontrakt med Chelsea. Han har varit utlånad till Vitesse. Såklart, för Chelsea lånar ut allihopa. Kan man på något sätt se, vänta, vad står typ hans typ där, 1,80-68. Okej, okay. Frågan är, vi har ju redan Jordan, men det är, han är kanske bättre än Jordan. 2 miljoner beräknad kostnad. Vi har ju sålt Simon Olsen, så det hade ju varit nice att få in en till mittfältare. Ja, kanske, varför inte? Dyr lön. 400 000 i månaden. Underpresterar sällan, trivs i stora matcher. Det är bra. Kan spela på flera positioner. Bra. Samma, vi lägger ett bud. Är han listad för lån? Ooh. 10 miljoner. Ja, okej. Okay. Vänta lite här nu, vi måste kolla. Nuvarande bud, ett övergångsbud. 10 miljoner. Vi erbjuder här då, okej. Okay. Jag vet inte. Nalic, samma här. Offensiv mittfältare, va? Det här har ni skrivit i kommentarerna med, att det borde värva Nalic. Så vi kanske ska kolla in honom också. Sex miljoner för honom. Ja, varför inte? Erbjud. En gammal en ytter. Han var dyrare dock.
Eriksson Gallardo. Avfärda honom. Han var bra, men... Sådär, det var det. Vi kollar om vi får Nalic eller om vi får... Pantic. Får vi se vad som händer. Tillgängliga A-lagsspelare för match under 19. Vad är det här? EPL. Jaha, egen produkt från samarbetet. Vi gör att de är tillgängliga bara för att de ska få lite mer speltid. Chelsea har beslutat att avvakta med ett beslut om man ska acceptera budet. Jag vill veta när Larsson är sjuk. Vi skickar hem dig. Corona, ni vet. Social distancing. Så jag vill veta när är finalen? Jag tror den kan vara det typ den 28, men jag är inte säker. Kan vara 28 mars. Jag förväntar att det var någonting som hände den 28 mars i alla fall. Malmö FF förhandlar om Nalic. Jag glömde kolla lite. Trivs inte med stora matcher. Det är lite så här. Förmåga att göra det oväntade. De vill ha 10 miljoner. Jag väntar lite grann med Nalic. För jag vill hellre ha Pantic. Nej! Nej! Rönning! Rönning är skadad. 3-4 veckor. Det betyder att han kommer missa kuppen. Hur kan du bli skadad när vi... Oh my god. Jag såg Elfsborgs U19 och kör över IK Sleipner. Ja, inte konstigt om vi kör med typ Rasmus Alv. Ja, vi körde ju med en del A-lagsspelare alltså. Nej, Pantic är inte intresserad. Men jag vet ändå inte. Alltså jag tror inte jag vill... Nalic... Vi har Jordan. Vi har Alm när han är tillbaka. Alltså jag tror inte vi egentligen behöver... Behöver vi köpa fler spelare? Jag är ganska nöjd med det vi har. Okej, okay, så nu är det träningsmatch här bara. Så vi kan använda den föreslagna trupp. Nej, jag vill byta själv. Jag vill byta själv. Jag vill inte använda hans föreslagna trupp. Vi byter själva. Men eftersom det är ett sådär träningsmatch. Vi kan försöka rotera lite grann, lite mer nu. Så vi inte skadar någon eller tröttar ut folk. Sliter på folk inför finalen. Som vi ska spela sen. För jag tror, vi kan kolla här. När det är finalen? Nej, det är landslags... Är det final? Ah, nej, det är det inte. Det här är vårt genrep. Finalen måste vara i april då, eller? Typ 28 april. Nej. När är finalen då? Svenska cupen finalen mot Hammarby. Är ni... Maj? Där, det var den 28. Men det är... Vad är det här? Maj eller någonting. Okej, okay, så finalen är ganska långt bort. Då kan vi väl egentligen köra med vårt bästa lag. För det här är genrepet inför allsvenska premiären. Fystest, bra, ni ser bra ut. Titelodds för allsvenskan. Vart ligger vi? Vi tippas på en 8:e plats. Stabilt, i mitten ungefär. Kan inte gnälla så mycket på det. Malmö tippas vara favoriter. Vilka är vi möter i premiären? Jag glömde kolla här. Okej, okay, så är det så. Träningsmatch nu i alla fall. Jammetburg, ingen aning vilka ni är. Och Okumu spelar i landslaget just nu för Kenya. Så vi tar bort dig. Och Rönning är skadad.
Aj, aj, aj. Vi kan lägga till ståleden på bänken. Vi kan även lägga till Rasmus Alm. Han är lite trött dock. Spela max 60 minuter. Vi kan byta in honom sen. Och, vi just det är träningsmatch, så vi kan lägga till typ alla spelare på bänken. Vi lägger till allihopa här, så de ändå kan. Så vi har alternativ på bänken. Och så kör vi med det här laget. De har återhämtat sig. Johan Larsson är lite trött. Så vi kanske ska köra med... vi kör med McWay. Han behöver träna upp sig mest. Hans matchform i alla fall. Bam. Lämnar in. Jag vill köra den här. Varför var vår andra taktik inställd? Vår försiktiga taktik var inställd. Undrar om den var det förra matchen också. Kanske var därför. Ah, det samma. Det spelar ingen roll. Vi gick ändå till final. Jag trodde jag hade tagit bort dem. Sådär. Let's go, nu kör vi. Träningsmatch bara, men det är ändå genrepet inför den allsvenska allsvenska premiären. Så vi kör på. Omklädningsrum. Imponera på mig. Vi är favoriter. Jag vet inte ens vad det här är för lag, om jag ska vara ärlig. Jammerburt. Andra divisionen. I Danmark. Okej. Så de är ett danslag. Jag har ingen aning om det. Vi får se här nu hur det går. Vi har 81% av bollen i navet. Vi är ett spelförande lag i alla fall. Se om vi kan få lite fler chanser den här matchen bara. Jag tror vi gör så här. Alltså, vi ökar matchhastigheten mellan höjdpunkterna. Så det går lite snabbare. Kom igen då, gubbs. Här har vi ett läge. Gojani med hörnan. Slår in den. Per Frick. En bra räddning. Men inte så mycket mer. Händer kanske inte så mycket mer än så. Gojani. In med den. Ni får gärna skriva så här om hastigheten på matchen. Eller på höjdpunkten är bra nu. Eller om jag ska sänka ännu mer. Nu har vi i alla fall fått en chans. Ett läge i den här matchen. Här får vi en till. Ja, det är en frispark. Det är ganska långt ifrån. Jordan kanske klipper till ändå. Lyfter han in den. Han klipper till. Ja, en bra frispark. En bra frispark. Gojani på hörnan efteråt. Rensas bort. Ändå nöjd. Alltså, vi har ändå lyckats skapa lite fler lägen den här gången. Främst på fasta situationer, Per Frick. Det är typ en exakt likadan situation som förra gången. Och jag tror vi kommer gå till halvtid. Okej, en till hörna. Precis innan slutet av första halvlek. Henriksson. Kan han börja dribbla lite grann. Gojani, slår in den. Håll med igen. Den lever, Jesper Karlsson. Samuel Holmén. Och det är mål! Samuel Holmén gör mål. Jesper Karlsson assisten. Kolla vad glad han blev där när han skuttade. Nice, så vi får en ledning precis innan halvtid. Viktigt, viktigt. Nice. Alla är taggade. Vi öser på bara. Vi behöver... Vi kan vänta lite med att göra byten. De får ta och springa av sig lite här. Många är självbelåtna. Vi kanske ska ropa lite grann. Koncentration. Oj, överväldigad. De blir överväldigade av våra kommentarer. Vi kommer ju släppa in ett mål bara för det här, för de blir tjuriga. Gnällspikarna. Bra McWay. Bra Jordan. Okej, vi anfaller istället. Vi kommer inte alls släppa in ett mål. Per Frick är sugen i mitten. Spring. Jordan. Jag trodde den skulle gå in.
Vi kan göra våra byten. Vi kan göra lite byten nu. 68 minuten. Då kan vi förändra ganska mycket i laget här faktiskt. Vi kan sätta in... vad ska vi göra då? Fredrik Holst. Bam. Elton Nielsen. Bam. Rasmus Alm. Bam. Vänta, vi gör så här. Johan Larsson. Holst. Det är vi så här. Och sen sätter vi in Marocki som striker. Vi kan sätta in Torsson kanske istället för Jordan. Vi byter typ ut hela laget. Det är inte hans bästa position kanske. Men det får duga. Bernardsson istället för Jesper Karlsson. Vi byter ut hela laget stort sett. Men. Ståleden kan få komma in istället för Gustav Henriksson också. Nu har vi bytt ut i stort sett hela laget förutom Strand och Väisänen. Vi kan byta in Kaib också, byter vi ut Strand. Han är lite småskadad, men det går säkert bra. Så vi har bytt ut allihopa. Det här vet jag tusan om det är en bra idé. Det kommer säkert inte ens bli några lägen nu. Kanske att vi släpper in ett mål, bara för vi gjort om så mycket. 85 minuter, 86, 87. Nej, det blir nog inte så mycket mer än så. Det blir en vinst i alla fall. Det blir en vinst. Tack så jättemycket, grabbar. Och folk fick ändå spela en hel del. Så jag är nöjd med det. Alla fick spela. Till och med. Elfsborg säkrar segern. Nice. Ska vi köra? Hur långt? Oh, det är ganska långt kvar alltså. 14 dagar till matchen mot Örebro. Vi får skynda oss dit. Lämna in tröjnummer. Okej. Okay. Har folk så här önskemål? Nummer 7 vill du ha. Är det ledigt? Är det någon som har nummer 7? Himmet har det. Per Flick vill ha nummer 9. Ja visst, du kan få det. Jag tänker vi försöker göra så att folk... Ja men vi gör att Holst får väl nummer 7. Himmet, du får 27 istället. Ja, men sen ser det bra ut. Lämna in nummer. Yes. Vi har sålt 3618 säsongsbiljetter. Känns väl ändå ganska bra. Det känns väl ändå ganska bra. Vi går vidare bara. Ett par mer tröjnummer. Okej. Okay. Ingenting särskilt. Odd för bästa målskytt i Allsvenskan. Varför har inte vi... Vart är Per Frick då? Vart är Per Frick? Du kan inte ha med Per Frick. Han kommer vara bästa målskytt. Okej, okay, reservlaget. Alla som behöver speltid kan få vara med. Det är ändå 14 dagar kvar till vi har vår premiär. Så. Niklas Sandberg. Han skulle vara en av de bästa spelarna i laget. En inne mittfältare. Ja, det var en agent som erbjöd. Nej, det orkar vi inte. Jag tror det var en av våra scouter. Men han var inte scouter överhuvudtaget. Så jag orkar inte lyssna på honom. Agenter kan man aldrig lita på. Kan vi inte på något sätt bara snabbspola fram alltså? Till premiären. Odds för bästa spelare i Allsvenskan. Ja, men vart är Liam Jordan då? Han kommer bli bästa spelare i Allsvenskan. Alm glänser på sin väg mot comeback för Elfsborgs reservlag. Han gjorde mål. Alm, alltså, han är het just nu. Det är lite svårt. Ondrejka har ju varit bra på försäsongen. Men Alm var också bra innan han blev skadad. Så jag vet inte vem vi ska starta med. Jordan är sjuk. Sju till åtta dagar. Vi har match om 11 dagar.
Alltså, kommer han verkligen smitta? Använd klubbens läkare. YOLO. You only live once. Vi chansar. Spelar jag på med mindre än ett år kvar på kontraktet. Gojani och Holst är väl de viktigaste, ja. Ska vi erbjuda Holst ett nytt kontrakt? Jag vet inte, kommer vi... Han spelar ju inte supermycket, men han är ju viktig. Det där. Okej. Så jag orkar typ inte läsa det här. 100 000, ja, man erkänner för icke-använd arbitrary. Okej, ja, ja. Det verkar vara lugnt. Gojani. Skjut upp beslutet. Ja, jag vet inte om vi vill använda Gojani. Vi skjuter upp alla. Det är det som är rekommenderad åtgärd i alla fall. Skjut upp. Skjut upp, skjut upp. Cooper Love vill om, han har bra potential. Okej, okay, så vi erbjuder honom ett kontrakt, absolut. Jag orkar inte läsa igenom allt det här, så jag bara godkänner och skjuter upp. Jag måste vara liksom drömmanagern och förhandla med, för jag bara godkänner allting. Du måste besluta om spelartruppen och ledarstabens kollektiva bonus. Vi kör en normal bonus, eller? Eller en minskning eller ökning. Vi kommer inte göra så mycket ändringar, så vi kan göra en hög bonus för spelarna glada. För jag kommer nog inte göra så mycket värvningar och sånt nu ändå, så vi behöver inte jättehög spelarbudget eller transferbudget. Då kan vi lika gärna lägga dem på bonusen. Så höjer vi moralen i truppen. Örebro möter vi, just det, i första matchen. Kaib går för fullt på träning. Nice. Jag ser på bara. Vi tar och spolar fram till premiären i Allsvenskan. Och så syns vi då. Och så kör vi den matchen innan vi avslutar det här avsnittet. Vänta, vad står det här? Leon Jorgen är tillbaka. Nice. Men så vi syns om en liten stund. Okej, då är vi framme. Elfsborg möter Örebro i Allsvenskan. Det ska bli spännande att se. Rönning verkar vara tillbaka. Så frågan är om vi ska slänga in honom i mål eller om vi ska köra med Dyngeland. Jag vet inte riktigt. Vi har även skrivit kontrakt med Anton Thorsson. Hans kontrakt gick ut om 3 månader eller något sånt där ungefär. Så vi förlängde med det, för han har typ 5 stjärnor i potential. Så viktigt att behålla sina ungdomsspelare som har bra potential, skulle jag säga. Sen har det väl inte hänt så jättemycket mer. Det var så här bara en genomgång av vår managerinsats. Kolla, de var ganska nöjda. B- har vi typ i betyg, så styrelsen och supporten är nöjda av oss. En påminnelse, de vill att vi ska hamna på övre halvan, nås kvartfinal i cupen, det har vi klarat av redan. Lilleström vill låna Henriksson, förkastat. Alla vill låna Henriksson, men han är min startspelare, så det kommer inte hända, tyvärr. Vålrenga vill låna, men vi har ju inte sagt att vi ska förkasta alla bud, för han kommer vara viktig för oss. Jag skickar ett mejl för att uppdatera kring dina egna produkter i klubben. Jag bygger minst mindre än 12 månader för att räkna som egna produkter. Bla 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 bla. Okej. Okej. Det står faktiskt att Rönning kan spela match. 84% matchskärp och 87% kondition. Ja. McWay hade även blivit lite skadad. Holmén avstängd tydligen. Så vi får ju då slänga in Helten Nielsen på mitten. Det gör väl inte så mycket, men tråkigt att då förlorar vi ju en spelare där. Och Okumu ska ju självklart in i backlinjen dessutom. Han har gjort det bra. Vi tar bort Stålheden. Vi kan ta in Himmet istället för Bernardsson. Frågan är om vi ska köra med Alm också. Vi testar att starta med Alm. Får vi lite speed på kanten där. Johan Larsson in från start också som ytterback. Och sen kör vi väl med resten så här. Rami Kaib kan vi ta in också. Frågan är vem vi ska ta bort i så fall.
Nej, vet ni vad? Vi McQuay har i och för sig, han håller på att återhämta sig från en valtkaka, som ni ser. Han har 83% i kondition bara. Så vi låter honom sitta vid sidan den här matchen. Och sen tar vi även in, alltså, Dingeland. Hur det är hans status? 6,74 i betyg har han. Vi låter Dingeland stå den här matchen. Vi låter Dingeland stå i premiären. Onödigt och chansen att slänga in rönning. Vi kör på det här. Och så får vi hoppas det går vägen. Kom igen nu, boys. Vi kör. Vi kör bara. Let's go. Premiären i Allsvenskan äntligen här. Hoppas det ska gå bra. Örebro, de kör typ med en fembackslinje. 5-2-3. Nej, det här ska vi ta. Det här ska vi ta, boys. Premiär. Gå ut och leverera. Jag är säker. Vi har en bra försäsong, bra form. Vi får 3 poäng. Jajamän. Jag bryr mig inte om det här. Johan Larsson på väg i sin 150:e ligamatch för klubben. Hur mycket betyder det? Han är helt fantastisk på sin krönet tillfället. Men en grym insats. Hoppas det är Okumus fina form håller i sig. Ja. Let's go. Där var vi inte lika dryga. Där var vi inte riktigt lika dryga som vi varit tidigare. Allsvenska premiären är här. Let's go. Kom igen då, gubbs. Hoppas vi gjort rätt uttagning, alltså, av spelare och allt sånt där. Vi har bollinnehavet. Vi är i röda dräkter idag. Helte Nilsen har redan fått gult kort. Inlägget. Per Frick. Bra räddning. För jag såg att vi hade fått mest gula kort i Svenska Cupen. Vi hade typ 16 gula på 6 matcher, vilket är helt sjukt. Så vi kommer ju säkert få mycket gula kort i Allsvenskan också. Så länge vi inte får röda är det ju lugnt. En bra start, vi fick ett bra läge där. Och vi har bollinnehavet nu. Vi har pushat upp bollinnehavstatsen. 66%, det är det vi gillar att se. Ett till läge här kanske. Hammarby tar ledningen mot Falkenbergs råga där också. Gojani samlar boll. Lägger ut en Simon Strand. Ett inlägg kanske. Hem till Henriksson. Och Kumo. Vad gör ni? Och Kumo. Han typ halkar. Och det är mål. Jake Larsson 1-0 till Örebro. Efter en tavla. En tabbe i försvaret. Jag vet inte vad som hände egentligen. Bollen sticker iväg från Okumo. Han halkar. Jake Larsson får upp en gata och lägger in den. Inte bra. Det där var inte bra. Och det verkar som vi går till halvtid i underläge. Aj, aj, aj. Nej, gubbar. Skärp er. Vi gör dock inga förändringar. Bara för jag sa att Okumo hade varit bra och sen så gör han det där. Okej, det blir en chans direkt från avspark här, verkar som. Okumo, hoppas inte du förstör något igen här nu. Alm sätter fart. Nej, vi vinner inte den där bollen. De är kvicka, Örebro, alltså. De kommer först på bollarna hela tiden. Bra, Okumo. Let's go. Nu då. Jordan. Till Jesper Karlsson. Let's go. Vårt första mål i Allsvenskan. Det är Jesper Karlsson. Assist utav Jordan, såklart. 1-1. Nu är vi med i matchen igen. Så ska det se ut. Det är Gojani. Jordan driver upp. Hittar fin löpning från Karlsson. Och där har vi den. 1-1. Oh, det händer något direkt här igen. Det händer något direkt. Johan Larsson. Nu kanske vi är taggade. Vi är igång nu. När vi gjort ett mål, det kanske blir så här ketchup-effekten. Nu kommer det bara till bara farten. Jesper Karlsson. Överlapp på Strand. Jajamän, fint spelat. Wow, vilket spel. Per Frick. Oh, det är så nära. Vilket spel vi har där. Vi hittar trianglar. Uppspel, tillbaka spel, djupled. Ah, perfekt, perfekt. Jättebra spelat, gubbar. Fortsätt så här bara. Jag tror vi ska byta. Vi pausar. Vi gör det här bytet då. Alm och Ondrejka byter med varandra.
Det är det vi gör för tillfället bara. Sen behöver vi inte göra någonting mer. Bekräfta bytet. Kör på. Alm lyckades inte riktigt. Han kom inte till sin rätta den här matchen. Men han har ju varit skadad och lite sånt där. Så vi får se om... Oj, Ola Toivonen har gjort mål för Malmö mot Mjällby också. Såg vi där, ser vi där i hörnet. Vi har 1-1. Här har vi ett frisparksläge. Liam Jordan. Kom igen då. Nyförvärvet. Ja då! Vilket mål! Jordan, mål och assist i premiären. Det där är vår gubbe. Det var vi som värvade honom. Vi scoutade honom. Vi värvade honom. Och han drar in mål och assist. Vilken kille. Håll det här nu gubbar. 5 minuter tillägg. Domaren. Vad har du rökt på? Jake Larsson. Nej. Två. Väldigt lätt mål. Vad är det som händer egentligen? Jag vet inte, vi var väldigt ur position, måste jag säga. Vi var väldigt mycket ur position där. Vi får ändra lite. Jag vet inte tusan vad som hände alltså. Jag vet inte ens vad vi vill ändra. Dion in. Så kanske. Hymmet. Nej. Jag vet inte vad jag vill ändra. Sådär. Det är snart slut ändå, så vi spelar inte så stor roll. Ja, där är det slut. Skit, det blir 2-2. Det hade varit så mycket godare med en vinst. Men jag har oavgjort på bortaplan. Ja, ja. Bra presterat av... bra presterat av vårt nyförvärv Jordan i alla fall. Vi ligger ändå 4. Det var många som spelade oavgjort. Wow, what? Malmö, Hammarby och Kalmar vann. Sen spelade alla andra oavgjort. Falkenberg, Sirius, Mjällby förlorade. Det var lite segt. Jag skickar assisterande på presskonferens. Jag orkar inte. Liam Jordan lysande då ens på Gräms över missade chanser. Birminghams boss Tony Pulis scoutar Jesper Karlsson. Wow. Han får hålla sig borta. Så där har vi premiären i Allsvenskan. Bajrami beundrar Larssons talang. Ja, Jake Larsson. Ja, han. Det var ju misstag från oss som gjorde båda målen. Ej, noterbar kritik. Oroad över Per Fricks insats den senaste tiden. Faktiskt sant, det känns som Per Frick inte gjort mål på ett tag. Alltså jag har typ lust att köra en till match här nu bara, för nu är vi igång med Allsvenskan. Spelar för näst på uttagning till veckans lag, Liam Jordan. Nice. Vi kör en match till bara, för så, då är vi igång på riktigt alltså. Då är vi igång på riktigt. Det blir kanske ett långt avsnitt, men vi kör på. Vi kör på bara. Jag vill gärna ha en vinst. Det hade varit dröm. Örebro hemma. Jag tror de spelar oavgjort också va? 11. Alla lag spelar ju typ oavgjort, så de gjorde förmodligen det med. IFK Göteborg förbereder sig för kamp mot Hammarby. Okej, ja, nice. Let's go. Vi kör på. Vi får se om spelarna är trötta nu. Det känns som att det är ganska tätt matchande. Rönning går för fullt på träning. Jag kommer nog köra med Rönning. Alltså för Dingeland har släppt in 2 mål. Vi har inte släppt in mycket mål under försäsongen. Alltså Rönning har varit stabil för oss. Och Göteborg vann med 4-0. Mot Hammarby. Så vi kommer ta byta här.
Egentligen är det ju bra att ha en målvakt på bänken också. Så vi gör sådär. Annars så ställer vi kanske upp med samma lag ändå. Jag tänker att vi kör med samma lag. Alm får fortsatt förtroende. Ja, han får fortsatt förtroende. Vi kör med det här. McQuay kanske... Holstein är ju egentligen bättre. Vi kör så här, Let's go. Vi lämnar in truppen. Och hoppas det går vägen den här gången. Per Frick, just det. Vi kanske skulle byta ut honom. Vi ger honom en chans till, Per Frick. Oj, Bayrami bara. Det här borde vi vinna ganska lätt. Ja. Det var inte det bästa han kunde säga, kanske. Kommer igen, Elfsborg. Hemma mot Östersund. De har rest långt. De är trötta. Det här vinner vi. Kom igen nu då. Keita skickar ut den. Alme där. Han nyper till sig bollen. Han nyper åt sig bollen. Kan det komma ett inlägg mot Fricka? Dona! Han kan inte göra mål längre. Han har fått många lägen, men han får inte dit den. Vi har bollinnehavet som vanligt. Men vi måste göra mål. Vi måste göra mål också. Det händer inte så mycket. Det var bara Per Fricks läge i början. Och vi verkar gå till halvtid 0-0. Ja. Vi har inte släppt till några chanser åtminstone. Vi fortsätter med samma lag, men vi ser att vi är lite besvikna. Och jag tänker... Nej, är det de som får ett läge här? Inkast. Nej, bra. Vi står åt oss bollen. Helten Nielsen driver upp ett anfall här nu. Kom igen då, gubbar. Liam Jordan. Hitta på något. Lite magi. Rasmus Alm. Jordan. Han har magi i fötterna. Till Alm. Stolpen. Ja, en bra start på andra halvlek. Bra start. Jag tänker att vi byter ut Frick kanske. Ganska tidigt om han inte skulle lyckas göra något mål här kanske. Kör på med vår höga press. Kan den ge utdelning här? Vi pressar. Vi jobbar. Kolla vad vi pressar ändå. Men vi lyckas inte komma åt bollen och nu hamnar Okomo ur position. Tillbaka med dig. Nej, vi är ur position. Lite grann. Och där. De får inte till avslutet som tur är. Jag känner 50... Okej, vi får ett läge här nu. Hoppas jag. Rasmus Alm. Helten Nielsen. Vad kan vi hitta på? Gojani Karlsson. Precis utanför. Men det kommer mer. There's more. Bra Karlsson, bra brytning. Halka inte nu eller någonting. Kylig chip där. Riktigt kylig att han chippar fram den. Rasmus Alm. Nielsen. Gojani. Skjut! Just det, vi hade ju väl Holmén kanske tillgänglig i den här matchen. Den tänkte jag inte ens på. Strunt samma. Bra spelat. Liam Jordan. Nielsen. Alm. Vi trycker på, men vi får inte in den. Vi får inte in bolllusningen. Nu händer det någonting mer här som vi missar. Andione ska in. Han ska bli en pressande forward. Så där gör vi det här bytet. Ut med Per Frick. Han levererar inte. Hörna. Marocki Karlsson! Ingen offside, eller? Nej, det är offside! Åh, jag hade feeling att det kunde vara det. Det är offside. Skit.
Fortfarande 0-0. Jordan med inlägget nu då. Där har vi det! Ingen offside nu. Ja men lägg av! Två gånger. Alltså hela mitt lag är offside. Vad håller ni på med? Femte minuten. Okej. Alm har varit pigg, men Ondrejka får gå in. Och sen har vi inte så mycket offensiva alternativ. Visenen Holst. Det är om vi sätter in Hymmet. Nej. Den ångrar jag. Den vill jag inte göra. Vi har det så här bara. Kom igen då gubbar. Ondrejka in istället för Alm. Kan skapa något direkt. Jesper Karlsson. Snurra till bollen. Skjuter. Ja men vad är det för meskott? En kvart kvar. Boys. Karlsson skadar ju sig. Din dumme. Din dumbom. Okej, inne med Hymmet. Får vi se det går. Det är ju såklart, han sträckte sig väl när han sköt. Nej, alltså om vi släpper in här nu. Oh my god. Det är så nära. 87:e minuten. Går vi mot ett till oavgjort resultat. 88:e, 4 minuters tillägg. Vi får ett läge här kanske. Kom igen nu boys. Jordan. Hitta på någonting. Larsson. Skickar in den. Marocki. Gojani. Han skjuter. Nej, alltså det är så nära. 93. Gojani med frisparken. Lyft in den nu gubbar. Marocki. Jag vet att du vill göra mål. Jordan samlar upp. Nej, vad gör du Jordan? Han tappar den. Okej, det är lugnt. Det är lugnt. Det är lugnt. Ta bollen, Strand. Let's go. Vad gör han? Oh my god. Det är ju slut om 10 sekunder. Östersund maskar. Det har gått 10 sekunder på det här inkastet bara. Blir de... Ah, det är slut. Det händer inget mer. Det blir oavgjort igen. Vi har 23 skott. 10 på mål. Att vi inte gör mål är ju faktiskt... Vi kanske hade behövt köpa en anfallare. Nu är det väl för sent. Jag är besviken. Jag skiter i om du förlorar självförtroende, Johan Larsson. Det där är för dåligt att vi inte vinner. Två gjorda. Vi ligger på en 9:e plats. Karlsson skadad. 1-2 dagar bara. Jag kan vara med på presskonferensen. Två bortdömda målverk som minst är... Borde Jesper Karlsson mål ha godkänt? Jag tyckte det såg offside ut. I can't speak. Om jag gör det blir jag bestraffad. Det var väl offside eller? Målet kommer snart, säger Frick. Han har spelat tävlingsfotboll i över 9 timmar utan att göra mål. Pulis var att kolla igen. Ja, det är tråkigt att avsluta videon kanske med... Det var väl offside, eller? Jag tyckte det såg ut som Jesper Karlsson var offside på målet, jag vet inte. Men vi får tusan ta och göra det, för annars kommer videon bli superlång. Så jag är tillbaka med ett nytt avsnitt ganska snart, och då ska vi tusan vinna mot Mjällby. Det ska vi väl klara av. Vi är i alla fall obesegrade än så länge. Och vi är i finalen av Svenska Cupen. Så det är sjukt nice. Tack så mycket för att ni kollade. Syns snart igen i en ny video. Ni är bäst. Ha det.